Chalmers har genomfört en stor undersökning med nästan 6 000 studenter om hur de ser på ChatGPT, det rapporterar IDG. Enligt undersökningen tycker 4 av 10 studenter inte att det är fusk att använda ChatGPT i skolarbetet. Många efterlyser även tydligare regler och riktlinjer för vad som egentligen gäller. När får man använda ChatGPT i skolan och när får man inte det? Undersökningen visar att många studenter använder ChatGPT regelbundet och att de flesta är negativa till ett totalförbud. Tycker du att det är fusk att använda ChatGPT i skolan? Dela gärna med dig av dina åsikter i kommentarerna.